Nu har vi suttit här tysta i en halvtimme, Olof. Är det någonting du vill tillägga? Behandlingen igår? Hjärnspökena? Känner du dig under attack? Vill du kolla? Jag har gjort en drake här. Kan du kolla fjäll? Varför känner jag så här? Trots att den här vägen alltid leder åt samma håll, känns det som att jag aldrig vet vart jag ska. Jag vill ta livet av mig själv. Jag vill hoppa framför ett tåg. Tåg vet alltid när de ska gå och när de ska stanna. Utom Botniabanan. Gud vad fin hon var. Hon var alldeles för fin för mig. Skulle aldrig våga prata med honom. Ingen vill ha mig. Ska jag laga mat då? Nej, jag kan inte ens laga mat. Jag tar en sån här mix. Vad är det här? Det ser inte ens ut som en våffla. Det har inte varit så mycket mat heller. Jag kan inte bjuda på det här. Nej, det här var inget gott. Varför inte Stefan laga mat? Han som är utbildad kock. Tänk om man kunde andas under vattnet. Men nu skulle jag dränka mig själv. Men om jag kunde andas under vattnet, betyder det att jag inte kan andas ovanför vattnet? Då kanske jag bara skulle stanna här och kvävas istället. Finns det någon mat? Tänk om jag var en drake. Då hade jag kunnat flyga. Och då hade inget av det här spelat någon roll längre. Och inte heller... Finns det någon mat? Ja, det gör inget. Jag äter ändå inte pannkakor. Nej, men du, vad fan? Vi drar upp på krogen istället för att sitta här. Hur är det? Är du inte säkert på krogen? Det kommer så himla kul om du träffar någon. Det är så himla länge sedan du var med någon. Tågstation. Va? Tågstation. Vill du gå till tågstation? Okej. Okay. Ja, men vi gör så här. Vi går dit först, men bara för att det är det första du sagt på hela veckan. Okej, okay. Ja, men då går vi dit. Ska vi sticka? Ja, men du, jag drar iväg. Du kan komma över när du känner dig redo. Okej. Är det ledigt här? Jag tyckte du såg lite ensam ut bara. Kolla vad jag ritat. Tänk om jag var en drake.